Alltså Viggo. Viggo. Är ju Viggo är duktig. Ska se, ska vi... Där. Ska vi ta på den här bison också? Det är en myskoxe. Ja, just det. Där, tunga bilder. Ja, Viggo. Viggo, vad kan vi köra mer? Vi kör AirPixels, väldigt Tobbe. Är ju... Shit, vilka bilder alltså. Tobbe är ju grym alltså. Det gäller att vara på ställen också. Ja, precis. Den här är ju en av mina favoriter. Ja, vad hette han? AirPixels. Tobbe. Precis. En som ligger mig varmt om hjärtat. Lina Kaiser. Som är duktig på djur och natur. Men framförallt djurporträtt ganska mycket. Ja, hon har jobbat verkligen med färgerna. Ja, hon är duktig. Ja, tungt alltså. Ja. Ja, bra tips. Mer om att det inte blir för ensidigt sätt att se på världen. Faktiskt, för det är väldigt olika. Det är sjukt olika, alltså hur... För det märker man så här, många typ naturfotografer främst, att det är ganska så här, man ser skillnad på när det är en tjej som har tagit det och när det är en kille som har tagit det. Alltså, Speciellt om du ser djur kan jag tänka mig att det finns så här, addera någon så här emotionell värde liksom, på bilden kan, också. Ja, Man känner så här, vad gulligt det här ser ut. Närvarande, eller man skapar en typ av känsla liksom. Ja. Men jag skulle nog sitta där bara, när ska den äta upp den här? Du bara vänta på det. Vänta på hugget. Jag tror man måste nog våga lite mer. Men som sagt, jag har blivit lite mer modig efter typ så här, nu när vi var uppe på Svalbard och så fotade. Och så var det ändå bilder, du vet, så skickar man det till alla aktörer typ som man jobbar med. Får du så mycket så här, men skulle du kunna komma hit och göra det här? Nej, vi får ju ragga det själva liksom. Än så länge. Ja. Men de jag fotar med, vi ska upp i mars igen. Ja. Och då ska vi upp med ett företag då. Som vill liksom ha alla bilder. Typ. Så det blir inte, vi gör ett samarbete liksom. Så de får bilder och vi får typ allt. Alltså där. Resan och... Ja, vi får boende och typ alla aktiviteter. Aktiviteterna kostar ju väldigt mycket liksom. Ja, så att totalt så får vi ju liksom saker för en summa som kanske jobbet skulle kosta. Alltså så här. Ja. Så att man byter tjänster lite. Det är ju schysst. Ja, men verkligen. Men då har man liksom bara blivit så här, ja, nej, men det är ju bara fota och sen så är det bara för dem att vara nöjda. Typ. Ja. Alltså det är så här, kan inte göra så mycket mer. Hur många är ni då i det här teamet? Nu har vi varit tre. Okej. Okay. Är det tre tjejer eller? Tre tjejer. Så, Det är bra, men det är skitkul. Ja. Det är jätteroligt faktiskt. Och alla är tjejer naturfotografer? Ja. Eller foto... Ja, jo, men det är det väl. Mm. Ingen jobbar med foto liksom. Nej. Alltså, så. Men fotat... En tjej är jätteny. Hon är så här, börjat bara för något år sedan. Ja. Det var en valpslagning. Det känns som att har man någon, så här, någon form av kreativ ådra så går det lite av sig själv. Ja. Och bara komma igång. Sen kanske man inte är proffs liksom. Nej, men så är det ju. Men det behöver man inte vara heller. Alltså, man lär sig ju med tiden också. Det är grymma bilder alltså. Tack. Shit alltså. Det är kul för att man har sett dig från inte ingenting. Jag vet att du alltid fått en bra. Ja, jag vet, men alltså. Men du tog det bara. Ja, men just naturfoto, eller just så här djur och så. Jag har ju aldrig åkt på med det direkt innan. Nej. Så det var verkligen så här, ny, men det är ganska alltså, det är ganska svårt vissa gånger. Alltså så här, typ som, alltså det sattes verkligen på prov nu i Norge för att det var dels så hade vi ju typ storm hela tiden. Och dels var det ju polarnatt, vilket gjorde att solen gick inte upp, så det var ju skymning hela tiden. Och snabba valar som kommer och bara, man bara... Aha, där hade jag en sekund på mig i typ skymningsljus. Alltså så här med ett ISO på typ så här 13 000 för att den ska bli någonting. Man bara,
Alltså, det var verkligen såhär, skjut mig. Ja, det var, alltså det var det sjukt. Och sen på en segelbåt som är så här också. Så man bara så här, spelar ingen roll om jag, alltså det är liksom, jag måste fota på minst typ 4 000 genom ett. Alltså, så, eller typ så här, alltså du måste ha liksom så snabba slutartider. I det mörkret, det var så här, nej det är orimligt typ, ja, det går så. Inte. Ja men alltså, det var liksom, det går typ inte. Mm. Alltså det var skitsvårt. Mm. Det är så inte det som var... att det ligger runt hörnet heller, det bara, ja men nej. Nu åker vi dit igen nästa nej. Gång liksom. Nej, nej. Men och sen, den resan var i och för sig, för mig så här, var inte det, det var ingenting som jag typ behövde leverera eller alltså, så här. Mm. Det var mer bara, ah, kul att komma dit och fota och typ kul att bara få uppleva det liksom. Mm. Men jag hade haft panik ifall det var någonting jag behövde, alltså skulle ha fått, alltså måste ha fotat. För det hade typ inte gått, alltså det var kaos. Men jag känner, jag såg någon BBC eller vad fan det var, ett naturprogram. Ja. De hade behind the scenes på filmarna. Ja. Och då förklarade de att alltså, då får de inte de scener de vill ha, då måste de stanna kvar. Eller de liksom argumentera för att stanna kvar. Ja. Och då hade de här, var det en tiger de skulle fånga? Ah. Så de hade riggat upp kameran och hela balletten. Sitter en kille i en koja liksom, dag in, dag ut. Och det tog 2 år innan de fångade de exakta scenerna. Och han bara, vi pratade om max 1 minut, 2 minuter av filmshots. Ja, och folk tror ju precis, för att det är så här. Folk som fångar de här absolut, absolut bästa, antingen är det en sjuk jävla tur eller så har de liksom tiden att kunna göra det. Ja. För att det tar ju, alltså det är ju liksom, folk tror ju att så här, det är bara att ta en sån bild, men det är ju inte det. Alltså... Så egentligen är det större chans att fånga ett djur på Kolmården än vad det är ute i naturen? Ja, det är det ju. Jag har den inom den här lilla ytan. Ja, alltså gud. Det är bara att zooma in. Precis. Ja, men ska vi snacka lite business då? Ja. Inte business, men, business. Men lite idéer. Ja. Fotoutställning. Ja. Alltså, det hade ju varit så jävla kul. Ja, men vi ska. Eller hur? Jag ska bara stänga av här. Och jag tror inte att det egentligen skulle vara så svårt att...